Vilket är ert förhållande till Tove Jansson och till att gestalta henne på olika sätt? Om ni lite ger oss en inblick. Jag lärde känna Tove, jag träffade henne första gången 1976. Och jag hade naturligtvis som alla andra svenska barn, eller många i alla fall, vuxit upp med Toves böcker och var väldigt, som jag älskade. Jag mötte ju henne då i min egenskap av dramaturg. Jag hade inte jobbat så länge då på TV2-teatern, kanske 3 år eller något sånt. Men Tove var en väldigt varm och generös människa som det var oerhört lätt att tycka om. Både som arbetskamrat eller kollega, som man såg upp till, och som en god vän. Och vi höll kontakten faktiskt ända tills hennes död då. Så att det blev 2 filmer och 2 studioproduktioner får man väl säga. Som några var adaptioner av hennes noveller och 2 stycken var original för tv. Så det var så vi träffades. Hon har alltid varit en självklar förebild för mig som konstnär, och jag har alltid ända sedan jag började regissera så har jag tänkt att jag vill jobba med hennes material och gestalta någonting av henne på scen, och har också pratat om att jag ska göra det. Men egentligen först för 2 år sedan så hade jag lust att göra någonting lite mindre. Jag har gjort ganska stora produktioner, och så kontaktade jag Lilla Teatern, och Sommarboken är en av mina favoritböcker, och kontaktade att borde inte Lilla Teatern sätta upp Sommarboken, och de tyckte att det var genast en jättebra idé. Och så gjorde jag Sommarboken där som sedan jag tror faktiskt att hade stor inverkan i att jag så småningom blev Lilla Teaterns chef här bara för en kort tid sedan. Hon fanns nog som en slags i mitt DNA kan man säga. Jag tänkte inte så mycket på det annat än det att hon betydde mycket för mig, har alltid gjort. Alltså Mumintrollen givetvis, som alltid har på något sätt funnits som väldigt självklara figurer i mitt liv. Och jag kan tänka mig att det är för så ganska många finlandssvenskar att man på något sätt inte ens egentligen ifrågasätter det, utan de finns där och de är väldigt självklara. Den här konsertföreställningen som vi nu fick några smakprov på, den föregicks ju av ett väldigt digert grävande i olika arkiv. 1,5-2 år har du hållit på. Kan du berätta lite om den här processen och vad du hittar när du botaniserar? Ja, först måste jag säga det att jag också jobbar som skådespelare vid sidan om, att det har inte varit heltid i 2 år. Jag har fått klargöra det. Nej, men allting började med att jag fick en fråga om jag var intresserad av att göra en konsert på Tove och visor. Och det var en väldigt öppen fråga. Och jag tänkte att det gör jag förstås gärna. Men jag visste att hon hade skrivit texter för scenen, att det också fanns den typen av sånger. Och jag tänkte att när de är intresserade av att framföra, eller åtminstone se vad allt hon har skrivit. Och så hade jag för mig att det skulle finnas någon slags register kanske, eller någonting där man kunde hämta in informationen sådär, som man tänker. Och det fanns det inte. När jag gick och sökte på bibliotek och på internet så visade det sig att informationen var väldigt utspridd och ganska bristfällig. Och det där... Sen när jag gjorde ett besök hos er på Moomin Characters kontor så fick jag en av hennes anteckningsböcker i min hand där det stod, som hade titeln Revyer och sångtexter. Och det var alltså allting handskrivet, och jag började bläddra i den, och då insåg jag att här finns det mycket material och många nya texter som jag inte överhuvudtaget kunde placera. Otroligt vackra vistexter, och också om man nu ska också gå in lite på Muminvisorna, så där fanns det också nya det där verser till redan befintliga sånger, alltså sådana som hon har någon gång skrivit till och så vidare, för att det har behövts, en viss föreställning har behövt just en ny vers och så där, men att den aldrig har blivit publicerad av olika orsaker. Och då tänkte jag att okej, men att
att det där jag städar upp lite på vägen, vilket jag börjar göra. Och på den vägen är det helt enkelt. Jag tänkte jag måste städa klart innan jag gör den här konserten, och det tog nu sen sin tid. Vi är jätteglada att du har gjort det jobbet. En hurdan visdiktare tycker du hon var? Fanns det något mönster? Liksom, när skrev hon och för vem? Och hur? Var det så där väldigt spontant, tror du? Eller? Ja, alltså både och. Hon skrev mycket av egen lust. Men när det behövdes, hon skrev till vänner som uppmuntran eller som en hyllning när det behövdes. Så att väldigt färgrik och det där varierad. Mm. Vi ska gå vidare till att prata om ett verk som är ett av Tove Janssons kanske mest älskade. Sommarboken handlar det här om. Och Jakob och Gunilla, ni har ju de facto då båda dramatiserat den här boken. Gunilla gjorde det för SVT:s TV-teater 1979 och Jakob då, som du berättade, för Lilla teatern i Helsingfors 2018. Varför jag egentligen liksom fastnade för den här boken, eller liksom för att göra den på scenen, var mycket för att den har en så, eller jag gillar att ta tag i verk som inte har en klassisk form, och den här är så egen i sin, så jag var liksom fascinerad av att hur ska man överföra det här till scenen. Det var väldigt givande att jobba med den. Sen tycker jag du tog dig an den jättekreativt också. Det är ju väldigt mycket som händer i texten mellan raderna, så att säga. Den här utspelar sig på en ö liksom i helt otrolig natur, och de är dessutom på otroligt många olika platser. Alltså det var jättemycket som skulle gestaltas. Sen så tycker jag att natur är extremt svår att gestalta. Jag vet också att alla har sina egna personliga bilder av sommarboken. Så jag valde liksom ett väldigt abstrakt sätt att gestalta den. Vi hade i princip 53 lådor på scen som tillsammans bildar ön, som sedan öppnar upp sig och kan bli till vad som helst. Men det som vi konkret jobbar med, vi jobbar hela tiden med, vad ska man säga, live-ljud som skådespelarna gjorde. Och det här ljudet tror jag gav liksom den här verkliga känslan av att man var där på platsen. Sen den här lekfulla gestaltningen kommer från att varje scen handlar om att de tillsammans leker och utforskar och har roligt, och då tyckte jag att gestaltningen ska vara en del av det, och att de egentligen leker de här berättelserna. Gunilla, kan du berätta om er process? Vi var ju också, alltså, det var ju verkligen en bok man älskar. Och det vi gjorde den ju då 79, så då hade den några år på nacken. Men man kände ju väldigt tydligt att det var en klassiker man höll på med. Du har skrivit, Gunilla, om utmaningen med att överföra bokens slut till er dramatiserade version, och hur Tove reagerar på det förslag ni kom med. Kan du berätta lite om det? Ja, alltså hon var ju då en oerhört tillåtande och generös författare, tycker jag. Jag förstod långt senare hur, alltså att hon lärde en väldigt mycket. Jag lärde mig oerhört mycket av de här sittningarna och av hur en författare kan reagera och inte reagera. Och liksom hon var väldigt generös, men hon kunde också säga ifrån. Och när vi kom till slutscenerna där, så har ju boken ett ganska öppet slut. Och vi ville att man åtminstone skulle förstå, att man skulle uppleva det här att farmor faktiskt dör. För det är det hon gör. Vi jobbar ju lite lika där med ljudet. Att ljuden... För vi hade olika idéer och vi skrev förslag. Bland annat då något där pappan och Sofia skulle komma rusande och de skulle ha repliker och sådär. Och det tyckte Tove var förskräckligt sentimentalt, vilket det också var. Men samtidigt så var hon själv väldigt gripen av att hon skulle sitta där och diskutera Hams död.
och liksom ta koll på sin egen mamma. Och hon blev så upprörd och så fylld av känslor. Och det kom tårar. Och det var väldigt, väldigt både spännande och märkvärdigt att uppleva det här. Och lösningen blev ju att vi gjorde en helt dialoglös scen. Så kameran zoomar ut från farmor när hon sitter på vedkubben och sen kommer den längre och längre bort och vi hör ljudet av hennes hjärtslag och till slut så upphör de. Och det var en lösning som vi var nöjda med alla tre. Sen det som var svårast på ett sätt tyckte jag nog när det gäller att bearbeta för tv, det var dels att den där undertexten inte skulle åka upp för mycket utan finnas där och spela med. Och sen att skapa ett flöde mellan scenerna därför att hon skriver ganska korta kapitel och de är episodiska. Och att just hitta någon sorts rytm och flöde i det var väl det som vi kanske jobbade mest med. Mm. Och även ändå bevara dialogen. Vi ändrade ju lite på den men det var ju med Tove tyckte själv det var roligt och kom själv med förslag till ändringar och sådär. Så att vi hade henne med oss hela tiden. Vi pratar om Ham som ju en tydlig förebild för farmodern här, Toves mamma. Och jag kom bara att tänka på när du, Emma, hade Hams visa till Tove som jag tyckte var jätteberörande, som var då en av de musikaliska referenserna som formade henne. Vilka andra liksom sånger var viktiga för henne, eller vilken sorts musik lyssnade hon på? Hon lyssnade på väldigt mycket, alltså hon hade väldigt bred musiksmak. När hon var ute på resor så sa hon att hon behövde, när man reser så behöver man pengar till 3 saker. Man behöver pengar till blommor, whisky och musikkassetter. Och förutom att shoppa musikkassetter så skrev hon ofta upp långa listor på musikaliska referenser eller idéer eller sånt som hon fick på sina resor. Och den listan var väldigt lång och där var Johnny Winter och Edith Piaf. Det var allt möjligt, Dixieland. Så hon lyssnade på mycket musik, absolut. Bred musiksmak. Jag vet, Jakob, att du har länge gått med tankar på en Mumin-pjäs som du skulle vilja göra. Och jag skulle vilja lite bara att ni får en liten teaser på Jakobs tankar. Under hela min karriär så har jag pratat om att jag ska göra Mumin på scenen och det pratar jag fortfarande om. Och det känns också som att det aldrig blivit av. Och nu är jag plötsligt på den teatern där det var inte den första teatern där Mumin sattes upp, men det var den teatern där som fick väldigt stor framgång och den pjäsen hade otroligt stor betydelse för Lilla teatern. För mig så känns det som att det är liksom ett av någonting jag hemskt brinner för, att jag skulle liksom vilja lyckas gestalta Mumin på scenen så som jag upplever dem när jag läser dem, och det tycker jag inte att jag egentligen har sett, så därför så känns det liksom någonting. Sen så älskar jag omöjliga uppdrag och saker som jag inte riktigt har svaret på när jag börjar jobba med det. Därför känns det också kul. De här huvudena till exempel. Ja. Men så att det kan jag nog lova att under min tid som konstnärlig ledare på Lilla teatern så kommer vi att få Mumin tillbaka på scenen där. Hurra, Mumin kommer hem. Det får bli de sista orden här. Tack så mycket till panelen.